Nu ska vi prata om vad som kan hända på Tinder. Väldigt många går ut på Tinder. En hel del träffar också sin stora kärlek där. Men man kan också hamna helt snett. Nahid Persson, som är ett namn som många förknippar med filmer, dokumentärfilmer som till exempel Prostitution bakom slöjan, Min stuna revolution, och jag minns också Drottningen, filmen om Farah Diba som var väldigt stark. Men den här filmen är modig tycker jag, för att här blandar filmaren själv, Nahid, in sig själv. Hon gick ut på Tinder och letade efter någon att vara tillsammans med, gärna bli förälskad i. Inget passade riktigt när hon dejtade, men så dök Anders upp. Och det här blev en film. Men nu har jag dig här också, Nahid Persson. Välkommen hit. Tack så mycket. Han är ju då den du verkligen fastnar för. Ja, precis. Mm. För att jag träffade många andra, men ingen passade till de kraven som jag hade. Så jag tänkte, när jag träffade Anders, så han var ju inte perfekt. Det kanske många saker som inte han... Men det mesta passade. Vad var det du föll för? Det var mest att han var så öppen, så jordnära, så skärmig, generös, snygg. Och snygg. Mm. Verkligen. Och så är han yngre än du och är väldigt kärleksfull tillbaka. Ja, precis. Jo, men han visade allt. Han visade det som ingen annan man visade för mig. Vad var han inte hade då, som du tänkte det spelar ingen roll? Han kanske inte var så lika intellektuell som jag är. Nej. Kanske. Men jag tänkte det kan man ha med sina vänner. Mm. Man kan ha djupa diskussioner med sina vänner. Mm. Men det man kan inte hitta allting i samma sätt. Han är tennistränare. Han är tennisproffs. Ja, precis. Nu får man nästan säga, för i titeln så har du ju avslöjat Anders, jag och hans 23 andra kvinnor. Precis. Du var inte den enda. Nej, det trodde jag. För vi var tillsammans i 3 veckor. Fantastisk tid hade vi tillsammans. Men sen bjöd han in mig till en 60-årskalas. En väns 60-årskalas. Och där var han, vi var som ett par. Och jag tog massa bilder på honom och skickade direkt till honom. Men sen dagen efter, när jag såg att han hade lagt en bild på sin Facebook om just den här festen, så såg jag att det så många som gillade, och sen med kärleksfulla ord gillade de hans bild. Då, många kvinnor som det var gillade. Många kvinnor. Så ringde jag en av dem, och då sa hon att du är inte det första som ringer och frågar samma sak. Och då fattade jag. Och då gjorde jag lite mer research, och jag upptäckte att det finns mycket, många fler kvinnor. Och då frågade jag Anders om jag kunde göra en film, för att jag var självklart väldigt arg och besviken. Och... Men det märkliga med det här är att han säger ja, du får göra det, eller? Ja, för att han sa till mig när jag frågade, sa han att han vill ändra sitt liv. Han vill byta bana. Han vill sluta och dejta så många. Exakt. Och lura många, för det är det han gör faktiskt. Ja, just den tiden det var det han gjorde. Mm. Vi ska se på ett klipp ur filmen, dokumentären. Och det handlar ju om att du konfronterar honom. Mm. Och vi ska se vad han säger då. Du sitter och chattar med andra samtidigt som du är här. Det gör jag absolut inte. Kan jag få se din mobil nu? Men jag såg det. Jag har inte chattat. Jo, men du kan inte låta bli mobilen. Jag har inte chattat. Jag bara jag är stängd av ljudet, för jag har fått... Vi ser många meddelanden jag har fått. Nej, men just nu, du satt och tittade på en... När jag var på toa och kom. Mm. Och sen bytte du snabbt. Jag har inte chattat. Jag lovar dig. Nej, han har inte chattat, men det hade han. Det vet jag inte. Nej. Det vet jag inte, men man vet... Men när du konfronterade honom första gången, för han får ju också en loggbok, är det inte så? Ja, precis. Vad skriver han där? Nej, men eftersom det var så många kvinnor, för att han måste ha koll på alla, så då skrev han schemalagt alla kvinnor, att hur de lät, eller om de var hade läskig röst, eller var trevlig eller inte trevlig. Aldrig om utseendet. Men för att komma ihåg. Men vad stod det om dig då? Väldigt bra. Väldigt bra? Ja, att jag är väldigt schysst och fin människa. Ja. Så jag hade fått 4+, såg jag. Men du, sen är det att det går så långt så att du börjar fantisera om att ni ska gifta er.
Jo, men under de här 3 veckorna så var det så fantastisk tid. Och han sa att han var kär i mig, han älskade mig och jag älskade honom. Också, jag blev också kär i honom. Och sen, ja, han sa att han ville gifta sig med mig. Men jag är inte själv så mycket för giftermål, så jag brydde mig inte så mycket. Men just att det, han sa det som man ville höra. Han trodde att man skulle... Du, vi ska prata om vad du kände då när du blev så grundlurad. Mm. Men vad du gör i filmen och i verkligheten, det är att du söker ju upp, inte bara ringer upp kvinnor, du söker upp och frågar om de vill vara med i filmen. Och en av, eller 3 ville vara med. Ja, 3 i filmen. 2 är anonyma och 1 ställer upp med ansikt. Men vi ska titta på vad den här kvinnan säger om sitt förhållande till Anders. Vi träffades och hade en fantastisk lunchdate och jag blev bara... pang, bom, vrål förälskad. Mm. Han ser så bra ut och han var så charmig och så fantastisk. Och jag tänkte, det här är mannen i mitt liv. Du har gjort någonting magiskt med den här kvinnan. Fast du vet allting och gör en film med honom, så ändå så står du där med kärlek i blicken. Det säger ju, tycker jag, mest om honom som person. Och det är det här som gör att han klarar sig hela jävla tiden. Ni borde gifta er. Han har bestämt att gifta sig med en annan kvinna 16 augusti i Båstadskyrkan. Ja, men berätta nu, vad fan är det här? Har du bestämt kyrka och datum? Ja, det var någonting som snack ur bara säkert. Men det är många, och du sitter ju du och jag lite småler och skrattar åt det här. Det är ju väldigt allvarliga saker egentligen. Ja, det vet jag. Han kommer undan med att han själv är så charmig och skrattar. Och sen att hans vänner skrattar åt honom. Mm. Just de här vännerna var väldigt schyssta, förståndiga vänner. Men det finns så många runt omkring honom som backar upp honom. Som skrattar kanske och tycker att han är duktig. Mm. Och det är det som gör mig arg. Mm. Och det är frustrerande att han får kvitto på det han gör, att det är bra. Mm. Men du fick ju också lite kritik där, att du gör en film om honom, du verkar så förälskad i honom. Blev du mer förtjust i honom när du gjorde filmen? Just när jag började göra filmen så var jag inte längre förtjust. Jag var bara arg och besviken på honom och tänkte jag göra en film till fördel för kvinnor. Men ju mer jag lärde känna honom när jag började göra filmen, så såg jag människan bakom Anders. Mm. Att det finns andra saker som orsakar att han gör det här. Den här kvinnliga förståelsen. Exakt. Och sen att man vill förändra. Ja, kvinnan som vill förändra mannen för att han ska bli en hel och hederlig man. Och det är det jag gjorde under tiden, försökte under tiden jag filmade honom. Förändra honom? Precis. Och han säger att han vill det också. Ja, han vill det och jag ville göra det. Och jag hade kapacitet att älska när jag gör förändringar. Så. Din dotter bland annat vill ju att du ska gå ut på Tinder. För att hon har ju haft lyckade resultat av det. Och sen blir hon arg för hon vill att du ska inte fortsätta med det här. Är det inte så? Nej, precis. Jag och mina barn var emot det här helt och hållet. Mm. De var arga på mig att det fortsätter. Mm. Hur kan du bara... Så hur slutar det då? Blir ni ett par till slut? Det får du se i filmen, tycker jag. För det kan vi inte, jag vet inte. Det är, jag har inte sett det hela. Du får se det, 25 maj är det premiär på Saga. Mm. Eller på bio. Mm. Ja. Och jag tycker också att det är så intressant. Vad har Anders att vinna på att ställa upp som en person som lurar så många kvinnor? Men jag frågade flera gånger i filmen, varför vill du ställa upp i filmen? Mm. Och han säger att han vill förändra. Han visste inte att han gjorde illa andra kvinnor. Mm. Tror du på det? Jag har aldrig... Jag vet inte. Nej. Jag vet inte vad som är sanning och vad som inte är sant. Kan man lita på någon, tror du? För det är ju tillit som det här handlar om. Att man blir plötsligt... Man tror att det här är mannen i mitt framtida liv och sen så blir man så otroligt bedragen. Mm. Det händer ju saker med tilliten. Mm. Mm. Ja, det är klart, tillit och kärlek går hand i hand. Ja. Men jag tror på förändring. Jag tror att om människan får chansen att förändras så ska man hjälpa. Men det är svårt. Mm. Det är svårt. Jag kanske behöver hjälp till och med. Om man bestämmer sig för det. Och vi vet ju inte hur det går. Nej. Varför blev din dotter så arg eller dina barn så arga? Det blir jättespännande. Det är inte bara mina barn, det är även mina vänner som är arga på mig. Men ett väldigt spännande projekt. Vad gjorde det med dig?
Jag fick mer tålamod, för att under tiden som jag har haft väldigt dålig tålamod tidigare, jag vill att saker och ting ska gå snabbt framåt och sådär, som jag själv är väldigt snabb. Men här fick jag tålamod och en viss förståelse att komma i en annan värld. Jag har aldrig varit i den här världen tidigare. Och jag fick lära känna så många, kanske som han. Och det gjorde mig lite klokare i mina beslut. Du menar att det finns fler som Anders ute absolut på Tinder tyvärr, och liknande? Tyvärr, så för att de här sajterna, Tinder eller andra sajter, har blivit så tillgängliga att det är bara som att plocka vad man vill utan att vara ärlig. Hur vet du det? Stöter du på fler? Ja, absolut. Ja, innan jag träffade Anders så träffade jag några andra män. Och sen efteråt när jag tänkte beteendet så hos dem, vad berodde det på? Som är facit i hand var det så här. Vad är det för beteende du fick syn på? Jo, men just att ställa in mötet när man skulle träffas, eller att man inte träffade dem hemma hos dem. Eller det var vissa beteende som man märker. Men jag tror man ska gå efter sin känsla om det är något konstigt. För det kände jag hos Anders också flera gånger, men jag tyckte att han, när vi var tillsammans så var han så närvarande och så kärleksfull, så jag trodde aldrig att det var något annat. Fanns det någonting i det här att han ofta valde lite äldre kvinnor än han själv var? Ja, jag tror det. Jag tror att vi kvinnor i den åldern, så vi är väldigt, alternativet är inte så många och vi är väldigt... Vi väljer inte vem som helst heller. Vi behöver inte skaffa familjehus eller någonting annat. Vi behöver bara kärlek. Och kommer en person som Anders som ger allt, uppmärksamhet, kärlek och allt, vad behöver man mera? Och då fastnar man. Du, kvinnor då, beter de sig på liknande sätt? Jag vet inte, jag har inte dejtat någon kvinna. Men jag menar, om det finns kvinnor där ute som... bara också beter bara, sig... Jag tror det är färre kvinnor. För de flesta kvinnor som går på de här dating-sajter, de söker kärlek, en relation. Och vad söker männen? Som jag märkte att männen... Jag blir förvånad just 50-60 års ålder som vill leka runt. Och det hade jag inte trott tidigare. Och ska vi säga att alla naturligtvis inte är sådana, men tillräckligt många har träffat. Ganska många måste jag säga. Ganska många. Spännande med den här filmen, och 25 maj, ja. Var kan man se den? På bio. På bio går den upp. Anders, jag och hans 23 andra kvinnor. Och då får man se hur det slutar. Ja, precis. Tack så mycket för att du kom hit.